Så vi har fått ett nytt event i Rainbow Six och Mute Protocol verkar väldigt inspirerat av Hyperscape. Men om jag får säga så här, jag föredrar nog Rainbow Six över det. Så vi hoppar raka vägen in i Mute Protocol, så tar vi en titt på vad det här är för någonting. Davai, suka blyat. Oh god no. Av alla kartor liksom. Jag tycker vi kör Fermite. Jackal. Liten robot där. Men Fermite var ett tag sedan som jag spelade, så det kan bli intressant. Tydligen så är det bara vissa operatörer som har event skin. Stora Lion och Jackal verkar vara två av dem. Men hela poängen är då att attackers kan då förvandla sig till drones. Och försvarare kan då teleportera dit kameror ser, om jag har förstått det hela rätt. Så det kan bli intressant. Vi får se hur var den är helt enkelt. Förhoppningsvis så har vi väl några roliga matcher framför oss här. Ja, det här är som taget ur Hyperscape alltså. Det är exakt nästan exakt. Defenders must repel attacking force before servers can be compromised. Så det är så. Och då lever vi då den drönaren, om jag har förstått det hela rätt. Men det tar oss antagligen också lite tid att återvända till att bli. Jag vet inte om. Jag vet faktiskt inte hur vi återvänder. Sådär, genom att switch view. Det var någon annan som fick honom. Tango nedkämpad. Får se om det är någon kvar här. Det var det inte. Ta terräng. Attacking units are bypassing server security. Attackers located. Aha! Han teleporterade in precis på mig där. Verkligen intensivt spelläge. Riktigt jäkla intensivt spelläge. You're all hacking! Ja, lite det som är poängen med spelläget. Så vi börjar väl på South Roof, men. Ja, Amaru kan ju vara ett jävla helvete i det här spelläget, kan jag bara tänka mig. Sofia, Gridlock. Vi prövar Gridlock då. Och så kör vi hennes KSP då. Vi kan skippa underbarrel laser på den. Sådär. Kan vi se om vi lyckas göra det här lite enklare. Då så. Wee! Alltså det är nästan så att hela det här är en grej som skulle passa Coconut bra, väldigt, väldigt bra. Alltså hela det här eventet är liksom hans forte, så att säga. Jag undrar egentligen hur mycket de kan teleportera förresten. Alltså det roligaste är ju att jag kan ju nu ta mig ner genom att helt enkelt bara slänga min drönare. Wow, fuck. Sådär. Vi ska se om. Åh, det var så jävla fånigt. Vi i princip lyckades kontra varandra på i princip samma sätt där. Och det värsta av allt var att de satt på kamerorna också. Så det var verkligen riktigt jäkla fånigt. Och jag älskar det. Security violation by attacking units suspended.
freaking drone. Vi får se hur det går för the mad lads som är kvar. Alltså saken, jag undrar, man dör tydligen inte om ens drone dör i alla fall. Man kan teleportera sig till dit drönaren. För det var en sån sak som jag var lite orolig över, att man kunde, om man dog som drone så dog man. Men nu vet jag i alla fall att det är riskfritt att scouta i alla fall. Men också att jag borde helt enkelt bara plocka på mig ett hagelgevär. Som sagt, väldigt intressant spelläge. Jag hoppas inte Ying nu tror att det är säkert att hoppa in. För uppenbarligen, alltså de kan ju i princip ta bort sig från ur ekvationen. Genom att helt enkelt bara hoppa in i övervakningskamerorna så att säga. Av den anledningen så kan jag tycka att Valkyrie antagligen är väldigt fascinerande i den här spelet. 15 seconds to go. Ja, du har inte tid, Ying. Det är så enkelt där bara. Men det verkar aj. Där gjorde ont. Då så, då är det vi som försvarar. Lothar Chanka verkar inte ha några bottar i alla fall. Attackers are inbound. Servers targeted. Defense units activated. Då vet jag att det inte hjälper så där jättemycket att skjuta drönarna. Det hjälper i och för sig om någon använder drönarna som distraktion, som Amaro där gjorde. Som sagt, hagelgevär känns som att de helt plötsligt fått mycket mera viability här. Attacker attempts to compromise a server have halted. The attackers are attempting to compromise a server. Attacking units have been delayed by defender security response. Ooh. Där gjorde ont. One defender remains active. Server security violation detected. Attackers located by defending units. Aj. All defenders have been eliminated. Alltså som rent tankeexperiment så är det här spelläget faktiskt helt okej. Vi får se om vi klarar oss bättre på defense den här gången då. Jag kör random på den punkten. Ja, tydligen så går det då inte. Vi kan köra mirror då. Så kan vi faktiskt ha en av robotarna. Det skulle för sig vara väl, nu vet inte jag om mute faktiskt finns tillgänglig, för jag kollade faktiskt inte. Det vore väldigt konstigt om man inte var det med tanke på vilket namn eventet har. Attackers are inbound. Servers targeted. Defense units activated.
Kamera. Server security violation detected. Fan. Det här gick inte som jag hade väntat mig. Defending units have located the attackers. All defenders have been eliminated. Nej, det här gick inte så bra. Vi får helt enkelt invänta nästa match och se hur det går. Kan ta en titt på och se vad... Ah, get 20 kills in Mute Protocol eller win a match. Så vi försöker hitta en annan match då. Och ser om det går bättre på det viset. Okej, record. Ah, det var därför. Sådär. Jag valde fel inställning bara. Då är vi attackers igen då. Så frågan är om inte vi ska välja någonting. Alltså Finka skulle ju för sig vara ett intressant val i det här spelläget. Vi kör Finka då. Jag måste faktiskt säga att introduktionen åtminstone ser rätt okej ut. Då sätter vi igång. Ah, jag borde väl tagit hennes hagelgevär, men vi får se. Ah, bara för det så missade drönaren helt och hållet. Där fick du! Granat ut! Där fick du. Sorry. Thank you. You startled me. Jag var för paranoid. I was way too paranoid. Attackers located by defending units. Jag borde klart mig bättre där. Det var liksom en fullständig olyckshändelse. Men jag får hoppas att det faktum att jag plockade två av dem ursäktar den lilla teamkillen där så. Men jag kan säga så här, den där varningen är fullständigt berättigad. Jag gillar att Jing håller på i princip flashar Lion. Nice, hold on. Alltså saken är ju den att man har ju tränat bort sig på att reagera på drönare. Möjligtvis bara skjuta några skott
åt deras håll liksom. Men vi kör Supernova då. Amaru Supernova. Och guys, så... come with us in texture. Just right after me. Då sätter vi igång. Defenders must prevent the attacking force from hacking servers. Drone ready. Whee! Pulse är död. Fan! Och jag är död. Jag blev väl lite för arrogant där alltså. Jag tänkte väl att det... att det skulle gå bra, men nej. Så. Åh, de har funnit ett sätt att glitcha på bara för... här är jättefånigt. Jag inser för övrigt hur lite jag saknar tower. Det är så här, inte alls. Aj, det måste gjort ont. Roligast är att vi ligger rätt högt i kills. Vilket inte riktigt är oförtjänat, men... så surt. Attackers located by defending units. Attacker attempts to bypass server security have stopped. Snyggt. Server security. One defender remains operational. Defending units located the attackers. Aj då, det här kan bli knepigt. Jag vet inte riktigt vad Lion håller på med, men... Five seconds outstanding. Ja, det här kommer ta lite tid. Ja, nu vet han i alla fall åt vilket håll han ska titta åt. Nice. All defenders have been rendered inert. Match point. Det kan bli intressant. Och då är vi defenders då. Oryx kan vara intressant i sammanhanget. Men jag tycker vi väljer en robot. Om det finns någon kvar. Capcan verkade vara sista roboten där. Alltså. Då kör vi Ella då.
attackers and defenders are deployed. Commence with hostilities. Attacker drone incoming. Starting timer. Attackers have located a defense unit. Så. The attackers are attempting to compromise the server. Defending units have located. Fan också. Attacker drone is on approach for scan. Det var väl inte den bästa spawnen jag kunde gjort. The attackers have commandeered a server. Ja, fan också. Vi kunde inte försvara lika väl som vi anföll. Jag tror vi tar Capcan och hans hagelgevär helt enkelt. Let's rock. Defenders must repel attacking force before servers can be compromised. Ambush set. Stay clear. Vi får se om de kommer in via hissen. Vi lyckas plocka en drönare i alla fall. Vi hoppar undan. Defending units have located the attackers. Attacker attempts to bypass server. Bara för det så visar sig hagelgeväret fullständigt värdelöst. Nice. All attackers have been destroyed. Det var en lite bättre GG-skärm tycker jag. Så, nu har vi fått den challengen klar, så vi kollektar vårt paket så får vi se vad som fanns i det då. Mute Pro. Åh, vi fick till och med två av dem. Och då fick vi Artificial Host för Mira. Och Alloy Aspect uniformen för Mira. Jag måste faktiskt säga att jag trivs med den uniform jag har, men att köra den här och ett mänskligt ansikte är faktiskt inte helt jäkla fel. Men i alla fall,
Det var i alla fall Mute-eventet. Jag vet inte om jag kommer spela mer av det. Kanske kommer spela lite avslappnat, vi får se. Men oklart om jag kommer spela in det. Men jäkligt kul event att pröva på, om inte annat.